kameran under vatten. Ja, det gjorde jag det. Sen ändå var ute och så här pimpade jag i 3 timmar. Nu ska du få se här på något roligt. 2,5 minuter tog det. Men nu ska du se också hukan. Vill du ha en? Ja, vi får spela lite idag. Det kan gärna sitta. Va? Det är gärna så sitta. Vill du ha den här då? Ja, det var en bra gissning.